iväg. Ska hämta Johan Erikssons nya dårsbygge som ska stå på Elmia. Just nu befinner han sig väl på Svegs bil och plåt och har fått lite grundlack och grejer. Och nu ska vi plocka upp den där för att sedan göra några snygga, lite wraps och grejer. Det här blir spännande. Nu kör vi. Nu har vi lastat bilen på Svegs bil och plåt. Nu bär av mot Skylt Nord. Ja, nu står vi här i Sveg på Skylt Nord. Jag har precis varit och hämtat Johan Erikssons nya bygge, en Dodge RTR. Vi ska göra en custom made design på den och kommer vara allt från lite matt svart, lite satinkrom. Väldigt spännande projekt. Börjar väl med egentligen att Johan hörde av sig till oss och var intresserad av ett sånt här projekt. Och det är väl därifrån vi har tagit det. Och idag står vi här och ska dra igång med det här. Nu är det väl cirka 2 veckor kvar till påsk. Väldigt mycket att göra. Vi ska göra klart våran foliering. Sen ska bilen även iväg till Svegs bil och plåt för att göra klart det sista arbetet där. Tänkte väl egentligen att ni skulle få följa med på den här resan och se lite grann vad som händer och sker helt enkelt. Men nu får ni följa mig in så kör vi. Vänta. Alltså, så där, vi måste ta lite fart. Passar inte var in i bordet. Ja. Där då. Fan vad snöjan vart va? Inne på tredje dagen här med bilen. Håller på och sätter ena långsidan. Vi har gjort största delarna. Nu är det väl egentligen bara andra långsidan och taket kvar. Måndag eftermiddag. Bilen ska vara klar på torsdag. Känns väl bra fortfarande. Får se om allting går som planerat så har vi god tidsmarginal. Men det kan hända mycket. Johan, han har mycket idéer, så vi får se vad som händer, men vi kör på. Jajamän, som sagt, dag 4, det är tisdag morgon just nu, vi ska börja på att sätta andra långsidan. Igår fick vi klart den här långsidan då, så nu är väl i princip halva bilen klar, färdigfolierad med den här satinmatta färgen då. Och det ser riktigt bra ut, jag tror det kommer bli riktigt, riktigt bra när vi får klart det. Men som sagt, vi kör på här idag. Ska lägga klart den sidan. Isak har preppat filerna i datan.
ska börja skära ut allt material till dekoren. Så imorgon ser vi nog hur det här projektet kommer utforma sig. Så det här är spännande, riktigt spännande. Jajamän, Isak Andersson är grafisk designer på Skylt Nord. Jag håller på att ställa fram lite loggor här nu, lite skärfiler och grejer till shorten som håller på med. Turtle wax logger och lite MC stripes och sådana saker. Så att jag fixar dem här då. Skickar ner dem till Sebben så får han skära ut dem helt enkelt i kromad folie. Så applicerar dem på vin så det ser ut. Ja, jag gör som jag undrar då, så det är de här tre färgerna vi arbetar på när vi med. Det är superkron, titanium och vanlig grön då. Och det här är ju en satinkromad folie som är otroligt unik. Det är bara Hexi som kör den här och det är väl det som kommer göra det här så jävla bra. Att vi har hittat de här två färgerna och kombinationen med den här svarta satinen, den kommer göra att det blir riktigt bra. Så nej, det känns bra med den här kombinationen, så vi kör på, får vi se vad som händer. Vad fan håller ni på med? Va? Jag går igenom ett skisse där. Vad fan är det? Vad fan är det kall? Vad fan gör du? Nej, men håller på lite grejer åt Johan Eriksson här nu som ska ställas ut på Elmia. Vem? Powered by Oa, Mora. Oh. Vanns hemma 2017, 18 kanske. Ja. Ja, vad tror du då? Ja, det säger, vad fan skulle du stoppa i motor då? Ja, du kör bara utsidan. Mm. Lite sån kille. Nej, vad fan, helt klart så går du väl att åka runt här och dricka öl i om man vill det. Ja. Baksulorna då? Har du någon kommentar till dem? Bra! Fette dörrarna ut! Jävlar! Det är inte det stuket som jag gillar, eller? Jag vill helst lite smalare däcka. Ja, det var jag som hade haft dem här då kan jag säga att då hade ju liksom färgbanan stuck ut en bit. Men nej, smaken som baken. Vi ska ju ta din snart nu. Ja. Men den blir ju metallic svart då. Ja. Den rullarna ligger här ett halvår nu. Ja. Boka in det där då. Som ni vet så kör jag och kling ganska mycket ihop bara att vi får alla någonting gjort, eller? Nej, men det kommer. Man beställer måste grejer. Ja, man längre måste. Ja, jajamän, man måste bygga på sig. Nej, men vad fan, vi har ju kepsar och grejer vi rullar på, va? Kläder, vi pumpar ut lite grejer, men sen ibland så går det ju bättre och sämre, va? Mycket problem med fraktbolag och hela den biten, men det kan vi ta en annan video. Vet du vad som är den här stora pälmen? Så? Visst, det är coolt, man kan gå fram och kika, men tänk om det hade suttit en Mersa 600 huvud, då hade vi för fan, då hade de ju stått för fan runt där och bara dräggla. Jo, men så är det, det var rätt i det. Sen är det lite halvband med det. Kvällspass här nu då, innan jag får klart nätet på torsdag natt, Johan Eriksson. Börjar bli klar med den här sidan här nu. Lagt det mesta här nu, med lite logga där då. Så ska få in till det fram och eventuellt några loggor till då. Ja, sen fattas ju huvudet fortfarande. Så fort vi får den så ska vi göra klart den då. Nej, så vi siktar på att göra klart det här ikväll nu då. Det blir inte så mycket filmat, vi har lite att göra här så att Vi köttar på lite, men det är klart när det är kväll. Vi börjar hit imorgon, det är klart andra sidan. Siktar på att få huven, det är klart taket. Ja.
Nej men klockan blev 23:06 och vi avrundar kvällen nu. Blir det samma visa imorgon helt enkelt, så ja, nej. Fortsätt imorgon. Vet du vad som var problemet? Händer någon när jag pratar där nu? Ja, det är det. Jaha, idag är det onsdag. Ja, det är det. Stämmer, va? Oh, onsdag. Dag 6 på projekt... Nej, dag 5 på projektet. Ja. Det är det. Bilen ska vara klar idag. Eller ja. Jo, bilen ska vara klar idag. Ja, stämmer. Och vi har en hel del kvar under dagen här. Tack vare att Isak tog en liten sovmorgon. Så att vi andra fick jobba arsla av oss, men det är lugnt. Det är sånt som händer när man får jobba lite på kvällarna. Alla är inte född till att kliva upp på morgonen. Nej, men annars så går det bra med vårat projekt. Lite små missöden på vägen, men så ingenting som vi inte reder ut. Vi har satt dekoren på en sida, vi håller på med sista sidan nu. Vi har kvar att foliera taket. Huven har vi inte ens fått den, så att nej, vi ligger i fas faktiskt. Men det gör vi. Ja, vi kör på får vi se. Är du med? Nej, men nu har vi fått på här, ännu en dag gått. Vi har fått på dekor på bägge sidorna på bilen. Det är lite finslipningar på taket kvar. Sen ska vi göra lite små grejer här under kvällen, natten. Sen är väl planen att bilen ska rulla ut härifrån i morgonbitti. Och vidare till Svegs bil och plåt och Jörgen som ska plocka ihop allting. Plocka ihop inredningen i med motor. Det är klart framvagn och alla de här bitarna och så, sen ska vi finslipa lite detaljer på slutet, men det känns bra, ser riktigt bra ut tycker jag. Som sagt, det är väl lite små grejer som vi ska trixa till, men i övrigt så känner vi att vi är nöjd och kommer nog bli riktigt bra. Nu tänkte vi att ni ska få följa med på ett litet studiebesök här på Bångården Customs. Vi ska dit och kika och höra lite grann och få lite sista inspiration till de små detaljerna som är kvar helt enkelt. Så vi pyser iväg, får ni hänga med. Ser vi vad som väntar. Vi har ju solfilman rutor idag i Mora. Så det är ju Kristoffer och Patrik har gjort ett jävla bra jobb. De har lagt solfilm på alla rutor, även framrutan. Det blir en liten färgning där. Steg 1, 2, 3 från bakrutan då. Så det ska bli spännande att se. Vi får väl upp rutorna till Sveg imorgon. Så ska Jörgen sätta i dem under dagarna här. Så det ska bli riktigt spännande att se. Får vi se vad som händer? Jävlar, rullar vi in på området. Om AB. Här magin sker. Vad händer? Tricks och knep. Oj! Det är sin shit här. Bajsa lite. Jaha. Jag har förstått när vi kommer hit så ser lite riktiga bilar och så ruskiga räpe som ni håller på med. Där! Tänk att lyfta ner där i... Ja, bilen som du håller på med. Nej. Åh, fan, jävla spis. Nej, men jag ska
visa er det där som motorn har pratat om igår. Sitt där ute, vi kan gå ut och kolla. Hej fan. Vad sitter du av? Här är mitt garage i alla fall. Mitt och Sofus. First moments. Håll i er nu. Sughästar hit och sughästar hit. Men kommer det rain. Jag har långbyte på sådana. Kärlek. Kolla. Jag ska tända upp för att se. Det här ska det se ut under nu. Lite skit. Ja, fan. Det här är så här garage. Det är lite pärliga grejer som gäller. Det är därför ligger man så sånt. Pärliga liknande matchen. Ja, så. Här inne då. Så du följer den lika på matchen då? Okej. Ganska grisigt där inne. Det var bara en och annan fest. Nej. Skit när de var bär ner. Ja, nu kommer man stå och servera lite shots. Kom nu för att se taken. Ja, vi är inne. Här nu kommer vi till amerikansk skrot igen. Ta sig min. Där står han. Så där är ju... inte min del av garagen. 350. Det är mycket grejer den här som jag pysslar på med. Det är grisig. Möggor på garven, vad sa du? Det är en annan bärst. Det har varit bra, va? Ja, nybyggt. Ja, jag gjorde förra sommaren. Jag tycker att man visar det här. Va? Jajamän. Ja, hur långt har ni kommit med när jag var jiggen då? Ja, men ska vi få det bort från svängen eller? Snabbis. Ska vi ge Stoffe kontoret då? Ja. Ja, jag fick vara med och hålla bilen då. Mm. Inga fucking kameror så var hon bara. Nej, jag får se. Men vi vinner idag nu så... När jag var dit i veckan då var det... Fick inte ens komma in i verksamhet. Så gick du där. Jag bara, vad se på det? Låsta dörrar. Ja, men det är bra det, det blir bra, känns bra. Fått lite inspiration här nu, lite Merca dieslar och lite gott och blandat. Nu ska vi fara bort. Vi ska få lite samråd av den här grabban nu på Dodgen där. Sen ska vi väl göra ett ryck. Får vi se vad som händer. Halv sju på morgon. Dag sju. Åkte vi härifrån igår? Tre. Fick ju lite oväntade besked där igår kväll kan man väl säga. Lite? De ringde från Turtlewax, storsponsorn i det här projektet och... Det var väl inte så roliga nyheter. Nej, tydligen har vi använt fel logga. Ja, vi hade ju tagit Turtlewax... Sverige? Ja, loggan för Turtlewax Sverige och tydligen så skulle det vara ett litet annat textsnitt som var identiskt med det vi hade använt, men... Inte så kursivt. Nej, precis. Mer rakstående liksom, inte så snett. Så... Ja, vi la väl 6 timmar igår kväll och natt på och byta ut det där. Få till det bra och ja, nu är det väl klart. Ja, nu är det klart. Nej, men planen är väl det att vi ska göra klart de sista grejerna nu på bilkroppen. Sen ska vi ringa åt Jörgen på Svegs bilplåt så han får komma och hämta bilen. Och sen kör vi på med lite kofångar och lister. Ja. Och sen har vi ju tillskott idag. Jajamän. Det var ju superbrappen från... Mora. Precis, vi har fått lite förstärkning här nu från Mora-avdelningen. Kristoffer, Kribba, Rosenberg. Lite trött han här på morgonen, men förmodligen så dyker han väl upp här inom kort. Så... Och då kommer vi att fånga han på film så ni ser hur för jävla han ser ut. Han precis. Är kommer bli en rolig syn. Han gick ju hem trots allt samtidigt som oss igår. Så att... Ja, jo. Nej, men vissa är trötta än andra. Ja, så är det. Ja, vi filmar lite mer när vi kommer ner. Ja. Pratade lite grann nyss om superrapparen och Mora som skulle dyka upp här idag. Ja. Presentera dig själv här nu för de som inte vet.
Tjena, Kristoffer heter jag och jag är extremt morgontrött. Och jag kan klistra lite glistermärken. Jag vaknar, Isak Andersson. Ja. Satt fel logotyp på bil. Har du någon gång dag? Ja, jag har sovit gött i alla fall, men jag tycker det är synd om igen. Lastat och klart, bilen på väg till Svegs bilplåt. Vi ska fortsätta med lite lister och kofångare. Kristoffer är idag, gjort ett bra jobb här på morgonen, fått ihop tak och grejer. För... Nej, känns bra. Nu kör vi. Isak, vad säger du? Ja, det var kapitel 1 avklart i den här resan. Bilen lämnade oss Svegs bilplåt. Ska de få dona lite. Nu blir det frukost. För det här. Tjena, Kristoffer från Skylt Nord. Står här med Jonathan, ja. Som har kommit här med sin Charger 69. Och ja, men vill du berätta lite vad du gjort med bilen och vad det är för bil och vad den här bilen betyder för dig då? Ja, det är ju en 69 Dodge Charger då. Som är, köpte för 5 år sedan. Mm. Och Stefan Lackholm och då så tog jag och drog på lite dekaler. Som skulle efterhärma General Lee. Ja. Som förr i tiden sålde lite sprit i sydstaterna. Ja, jag såg att jag hade smugglat i baksätet där då. Ja, jag kollar på. Fan, det får du bjuda på sen. Kolla på hur den ser ut. Var det en sån där halmlåda? Visst. Benhårt. Ja. Ja, men har du... Ja, de flesta har väl sett filmen då. Den stora frågan är väl... Har du hoppat med den då? Nej, man har väl bara skumpa lite lätt. Sladda lite. Jag har nog skoterhopp på baksidan här sen du vill. Ja, det är väl nog lite vågat med sån här bil tror jag. Ja, kanske, kanske. Men ja, motormässigt då? Är det original eller har du gjort något sånt med den? Eller? Det sitter en 440 igen, men det har suttit en 383 förut. Så att. Mm. Och det är väl rullande objekt kan man säga. Man håller efter det och byter lite bromsar och fixar eftersom inredning har ju bytt. Allting, han var ju röd förut. Mm. Fixa så att han går och cruiser med och raggar med. Det är väl det som är grejen. I huvudsaken med. Ja visst. Kunna sladda efter en grusväg är bra om man lite har lax. Men så är det. Ska använda grejen lite. Ja. Ja, vad säger du? Ska vi visa vad man går för? Kan vi göra. Kan vi göra. Ja. Alltså det är helt makalöst. Satt i såna långa jävla ljuddämpare bak. Ja. Du, det är inte original någonstans. Men sjukt kul att du ville komma hit och visa upp grejerna. Ja, vad kul att du vill komma. Ja, men du är alltid välkommen. Ja, tackar. Alltid välkommen. Ja.
ringer ikväll när jag ska skjuts. Jajamän, gör det. Ja, men over and out då. Hörs vi. Tisdag den 12 april. Bilen skulle väl vara färdig då och det är han väl. Så vi var hämtade den här i morse, gjorde några finslipningar på den idag och nu har vi en hyfsat färdig produkt här som ska levereras till Johan imorgon. Ställas ut på Elmia på torsdag, så det är spännande. Kan väl dra lite grann då hur det började här, men Johan ringde väl oss i augusti förra året och började prata lite lätt om det här. Vi bollade väl lite idéer och grejer och sen slutade och resulterade väl i att vi bestämde oss för att köra. Så för 2 veckor sedan fick vi bilen och sen dess har det väl i princip varit lite dygn runt. Vi har lagt otroligt mycket timmar på det här. Och mycket svåra grejer, men vi känner oss ändå rätt nöjda med det här och resultatet vart ju grymt helt enkelt, så det tycker vi. Kan väl dra lite snabbt och bara om vad vi har gjort på den här bilen. Började med att lägga den här svart satina folieringen, helfolieringen som man kallar det då, på själva bilkroppen. Och det är ju allt från huv, bakskärmar, dörrar, i princip allt förutom kofångarna. Sen arbetar vi oss vidare då med den här kromdekoren då. En väldigt speciell kromfolie, finns på en leverantör som säljer den här på marknaden då. Det är en satinkrom, väldigt exklusiv skulle jag säga. Och där har vi gjort lite utskurna grejer, fått med lite bra linjer på bilen här. Sytt ihop det på taket, på huv, kofångar och hela den här biten. Så många små detaljer i det här som vi har slipat på. Och men riktigt, riktigt nöjda och vi tycker ser riktigt bra ut. Kan väl dra lite snabbt också då. Vad vi på Skyltnord sysslar med. Vi är ju ett reklamföretag som håller på med allt från skyltar till dekorer till folieringar. Vi håller på med solfilm, fastighetsfilm. Vi håller väl på med ganska mycket och vi erbjuder ju ganska många produkter och tjänster. Har ni några funderingar på såna här liknande projekt så är det bara att höra av oss till er. Vi skräddarsyr ju mycket utifrån kundens önskemål och vi håller på otroligt mycket med specialprodukter och specialprojekt. Kanske inte lika extremt som detta, men vi gör mycket, mycket extrema grejer och det är det vi tycker om att göra. Idag finns vi på 2 orter. Vi finns i Sveg och Mora. Vi har en väldigt bred kompetens och lång erfarenhet på väldigt många tjänster och om man säger så. Nej, men som sagt, kontakta oss. Vi kommer skriva lite kontaktuppgifter på hemsidan. Det hittar ni i länken här på den här videon. Är det någonting ni funderar över så är det bara att kontakta oss så ska vi se till att hjälpa er så bra som möjligt helt enkelt. Men nu kan vi spana in bilen så kör vi.
vill passa på och tacka alla som har inblandat i detta projekt. Vi har väl in på alla på Skyltnord som har varit delaktiga i det här. Vi har varit en sex gubbar, allt som håller på med det här. Vi har Isak, Sebastian, och Patrik, Kristoffer. Jag har ju lagt otroligt mycket timmar på det här. Sen har vi även Peter som har bidragit med några små grejer. Så men det är roligt. Otroligt roligt, och jag är otroligt nöjd att vi har fått ihop detta projekt helt enkelt. Så stort tack till alla som varit delaktiga. Spåna in bilen. Tack, hej. Hörs på knuten sen. Dricker lite öl. Ja, du kan det där, Daniel.